på er. Nu ska jag prata om det jag gjorde förut. Här är min move. Boof. Ja, nu ska jag prata om det jag pratade om förut helt enkelt. Som sagt, min mamma har ett Twitterkonto. Och jag sökte på haters Moa Segerqvist eller något. Jag kommer inte ihåg. Och då så fick jag fram lite elaka kommentarer. Eller kommentarer. Elaka inlägg. Att jag skulle dö. Och att de skulle döda mig. Att jag var i BÖ. Och fast det kan jag inte vara. Jag är en tjej. Jag kan bara vara. Wow. Och jag blev väldigt ledsen. Jag tog åt mig. Och min mamma kollade in på deras konton. Och så stod det vart de bodde. Och deras nummer och sånt. Så att min mamma ringde till deras föräldrar. Och så sa hon åt. Eller vem var det? Kanske var pappa till mamma. Eller så var det någon granne. Det var i alla fall någon som ringde till dem. Och sa åt deras föräldrar då. Att om inte ni säger till era barn. Att de skriver så om mitt barn. Eller mina min vän eller liksom mitt barn liksom, så kommer jag ringa polisen och min mamma eller var pappa eller var min mormor. Jag kommer inte riktigt ihåg, men anmälde dem för att de sa att de inte brydde sig, så att polisen kommer komma till dem och förlåt för min hår, men så polisen kommer komma till dem och jag vill att ni ska ta åt er det jag säger, för att jag blir riktigt arg på er. Och det vet ni. Gott och väl. Så att var försiktiga med vad ni skriver på Twitter och sånt. Hej då, allmänna fans, prenumeranter.